Hallå, det är Johanna. Tjena, det är Kajsa, vet du? Vadå? Nu jävlar ska vi ut ikväll. Här på Kråkan och DJ Björn. Nu har du din chans. Elegant, fan vad kul. Och jag som just vart och handlat synaste klackar och glittrigt fodral. Ikväll så blir han med. De kom till Kråkan uppklädda till tänder. Såg till att få varsin drink i händerna. Började svänga med höfterna till Björns musik. Visa en tydlig önskan om heterotik. Tjena Kajsa, vad kul att du är här.